Är det kul när någon trycker in en fiskkrok på riktigt i kinden och kastar sig ner i ett hajhav? Dricker öl med rumpan? Blir lurad av sina kamrater och klistrar deras könshår över ansiktet? Ramlar och slår sig och slår sig och slår sig som de gör i Jackass. We're here at the Widowmaker, and this is the big tire race. I can't even get in this. Yeah, you can. I guarantee you're getting in it. All right. On your mark. Get set. Go. Det gör ont och det gör ont och det gör ont. En trycker in en sån här boskapsmärke i skinkan. Som det som man håller över elden. Penisformat. Precis. Är det roligt när det gör ont? Åh, alltså det är väldigt svårt att svara. De har ju vansinnigt roligt. Och det tycker... Jo, men de skrattar ju. De skrattar ju åt både varann och åt sig själva. Åt sig själva. Mm. Och det är ju kul att se dessa vuxna män uppträda som om de vore 12 och skratta häcken av sig. Men jag blir ganska illamående. Alltså. Ja. Fast kan ni inte känna ibland när de är så där, de skrattar åt varandra och någon gör sig illa. Så ibland så tänker jag att det finns en sån här kort ögonblick av sorg nästan. Mm. När de har slagit sig, de andra. Att det finns något väldigt tragiskt. I den stunden också. Det är ju, alltså när människor faller också i riktiga livet, så är ju ens naturliga reaktion att börja skratta. Man kollar bara att de är okej innan man liksom tillåter sig själv. Jo, men jag förstår verkligen vad du frågar efter. För jag kan också sitta så här och tänka, vad är deras drivkraft? Mm. Varför ska de utsätta sig för denna smärta? Jag tänker så här, vilka är de? Ja, men nu visar du inte den här, när de äter hästskit och sköljer ner med hästsperma. Ja, och det är också med torkad hästbajs, eller var det kobaja, som de stoppar i sig och samtidigt spyr och utsätter sig för fisar i liksom, och kräks ner. Ja, och det är liksom, varför kan man verkligen fråga sig? Ja. Vad är deras drivkraft i denna konstnärliga hjärna? Men tycker de att det är roligt? För jag känner så här ibland som att de driver det värre och värre och värre. Mm. Och att det är liksom någonting som inte känns så där riktigt. Mm. Alltså jag tycker snarare problemet är inte att de inte ska ha roligt, för de verkar ha jävligt kul, utan det är att tittaren inte har lika roligt som de. Det är ju det som är problemet. Vi tittar på en liten scen till. Flera i Jackass-gänget är skateboardkillar och de gillar att utmana sig själva. Hello, I'm Johnny Knoxville, and I'm here with Matt Hoffman and Tony Hawk, and this is the Gauntlet. Woo! Oh, oh! I'm Dave England, and this is the Firehose Rodeo. Man såg den där tjocka killen där som liksom åkte som på en säng. De skämtar ju mycket med så extremt tjocka personer. Mm. Och även en man som är kortväxt. Mm. Är det kul? Ja, det kan man undra. Alltså när jag tittade på den här filmen så hade jag med min 14-åriga son. Mm. Och han satt och garvade nästan hela tiden. Mm. Och kollade in mig emellanåt ungefär som att, är det okej att jag skrattar? Mm. Jag förstår att den här filmen kanske inte är för oss alla att skratta åt. Men jag har svårt för att säga att det här är
humor. Det här är en studie. Vad är det mer som tycker jag, va? En gammal sorts cirkus. Alltså jag tänker förr i tiden när man var så här rädd på riktigt, kommer de att klara det här eller inte? Att man verkligen så här balanserar på slaklinan. Till det är ju det att man utgår nästan från att de inte ska klara det, men om man i cirkus utgår från att de ska klara det. Men jag tänkte just på gammal sorts cirkus när man var mera, när det var farligare. Steve O till exempel, han som har som sitt gebit att göra de äckligaste sakerna. Så han är ju faktiskt utbildad clown också. Ja, precis. För att jobba på cirkus. Ja. Många av dem är väl utbildade stunts överhuvudtaget. Ja. Det är bara Knoxville som är skådespelare. Ja, och så har de ju skatat hela sitt det här, liv. Och då har man stött sig. Jag tänkte också, det här är väl rätt grabbigt. Jag tänkte, enda kvinnoinslaget är när Spike Jonze går omkring och klätt ut sig som en kvinna med så här långa hängbröst. Eller när de sitter, man får en närbild när de bajsar i ett dockskåp. Ja. Det är liksom... Ja. Ja, och så finns det inslaget av någon så här supposedly groupies, fast det på riktigt en boxningshandske. Men man kan fråga sig så här, vad har de för vilja? Vad vill de med detta här? Ja. Vad väcker detta för tankar och vad väcker det för kreativa konstnärlig lust? Vad är det för lust som publiken ska känna någon därifrån? Jag är väldigt illamående, men och så kan man tänka, är det här vad världen behöver? Ja. Är det här den sortens... scener kan du vi ska... säga ja eller nej? Jo, men det finns, det går inte. Nej. Men det finns något som heter happy slapping. Så man kan undra, är det så att ungdomar som får i sig detta här överför den här sortens perversioner i att göra små egna kortfilmer där man slår ner oprovocerat? Det är fruktansvärt. Det är bara funderar jag på. Andrea, vad säger du? Betyg? Jag tycker inte att det här funkar som långfilmsformat. Nej. Som tur var det bara 80 minuter långt, men det här är liksom verkligen tv. Plus att det känns liksom lite gammalt, de har hållit på så länge. Mm. Men jag skrattar ändå relativt mycket. Två stolar får den av mig. Låt DVD:n komma ut. Okay.